Här sitter jag med Hanna Zetterberg som forskar här på Handelshögskolan i Stockholm. Och jag tänkte höra lite grann, vad är det du forskar om? Så. Jag forskar inom området redovisning och hur finansiella marknader, speciellt aktiemarknaden, fungerar med när företag släpper ut sin redovisningsinformation. Vad händer med aktiepriserna när den här informationen når marknaden? Det gör jag ganska mycket. Och sen forskar jag också om insiderhandel. Okay. En insider är en person som jobbar i ett företag och som har tillgång till insynsinformation. De har särskild information som kanske resten av aktiemarknaden inte har. Mm. Mm. Och sen kan de också äga aktier inom det företaget där de arbetar. Och då har de ju speciell information som inte de andra har. Nej. Och då är frågan, det finns ju lagar och regler om hur de får utnyttja den informationen. Men det är ett forskningsområde som jag tittar på. Hur handlar de och hur utnyttjar de eventuellt den här informationen? Hur kommer det sig att liksom, det finns sådana insiderpersoner eller vad är det? Liksom, vem är de anställda och hur kommer det sig? Ja, det är de. Du vet, om man sitter i en ledningsgrupp eller styrelsen för ett företag, då får man tillgång till väldigt känslig information. Man kanske vet att vi funderar på att köpa ett annat företag och det är information som är hemlig men som potentiellt kan driva aktiepriset upp eller ner. Och då får inte de utnyttja den informationen för då har de ju en fördel över de andra på aktiemarknaden. Så därför finns det lagar och regler om hur det här fungerar. Men det visar sig när man forskar om det att den här informationen, den utnyttjas nog lite ändå. Ja, men jag tycker det är väldigt psykologiskt. Liksom, ifall jag skulle sitta inne med någon information så skulle jag verkligen vilja investera om jag... Ja, om precis. Och då finns det regler om när du får köpa och när du inte får köpa. Men, men man kan inte reglera allt. Så det är lite av en gråzon. Där tittar vi på hur personer beter sig och vad de har för egenskaper som gör att de handlar på olika sätt. Så det forskar jag. Vad spännande. Är det något så här speciellt som du har kommit fram till eller så här som du liksom känner att oj, gud, det här tror jag verkligen inte. Ja, men forskning är ju spännande hela tiden. Det är det. Och ibland så blir det ungefär som man förväntar sig. Mm. Och vad vi förväntar oss enligt de teorier som finns. Och ibland blir det något helt annorlunda. Och det är också spännande. Men det är det som är det bästa med forskning. Man vet aldrig vad det kommer bli. Nej. För det är det som är roligt. Hela tiden. Verkligen att driva det framåt liksom. Exakt. Då får jag tacka så jättemycket.